Här är Bidget Kurdistan. Vad tror ni om matchen idag, grabbar? Brorsan, det här är säker vinst för oss. Vi har varit taggade för detta. Vi har varit redo för detta, brorsan. Det är en vinst. Vad vinner vi med? Vi vinner med minst. Jag skulle säga 2-1. På så sätt som de fegar. Jag är agent åt AIK. Jag spekulerar efter... Nej, men 2-1 idag, Kurt. Minst. 2-1. Minst. Vem tror du gör andra målet nu? Uff, alla nummer 8. Jag kan inte namnet med nummer 8. Han ser ut som en riktig kurdisk lukak på alla. Här kommer den.